Då var det slut på det roliga. Inte lysa med ögonen heller, nej. Nej, du har aldrig att filma oss, men du behöver inte upp i ansiktet bara så jag är nöjd. Men du har rätt att jag har på min egendom inför mina barn. Det är okej. Okay. Du kör bil. Du säger det, ja. Du hävdar det. Jag vill se videomaterialet som säger det, för du har kamera i bilen. Och då vill jag se på det som visar att jag kör vingligt. Kör vi på, ja. Jag sa att du var ute. Om du är sanningsenlig så kan du ju lätt visa mig materialet. Vi har ingen kamera. Då så. Då är det din åsikt gentemot mig. Det är två poliser som ska köra. Stå på det då. Och när vi stoppar dig för kontroll så hoppar du ut och börjar vråla. Och ni stannar mig precis vid min infart och ni kör rent för nära hela vägen efter överfarten. Och det är ett överrumplar mig. Två kör för nära och det kommer massa möten. Jag hoppar ut och frågar vad det är frågan om. För jag tror att det är någonting ni vill bråka med mig om. För det känns så. Då ställer jag frågan när jag kommer ut. Vad är det frågan om? Då är, enligt dig så skriker jag. Man får inte ställa frågor till polisen uppenbart. Ni är väl allmänt tjänst. Ja, jag tror om du kollar på den här videon i efterhand så kommer du märka hur du vrålar och skriker. Yes, säger du. Min stämma är sån här. Jag pratar på detta vis. Kan jag, de har nycklar. De har nycklar, men du körde bilen. Ja, men husnycklar är på bilnycklar. Jag släppte in barnen med husnycklar. Bilnycklar är i huset. Okej. Okay. Varför körde du in bilen på min egendom? Så du kan inte starta och visa skyltbelysningar upp. Jag tyckte att skyltbelysningen var dåligt. Därav att jag inte lära dig. Okej. Okay. Ja. Ska vi se. Ja, det kan vara lite skitig, för jag har ju varit ute på lite leråker här, så det kan vara lite smutsigt. Jag beklagar det. Är vi nöjda så då? Och därför ber jag dig att starta bilen så jag kan se. Men då måste jag gå iväg och hämta nycklarna, jag får ju inte göra piss här på min egen egendom. Varför ska jag starta bilen nu när den är parkerad? Kom med någonting specifikt. Ska du blåsa mig på alkohol? Jag dricker inte. Nej, men vi gör en kontroll. Gör det! Så att allting är i sin ordning. Det som inte är i ordning, det var ni har. Vad heter du förresten? Du var namnet. Kunskapen. Det behöver inte jag uppleva. Nej. Jag är hotfull och aggressiv. Ja. Inte stressad, nervös och ängslig. Absolut inte. Vad du tolkar det som är din ensak. Vad jag tolkar som, det får jag inte lov att göra så länge det inte passar dig. Jag är med på det. Löjligt. Har du blåst en sån här förut? Ja, många gånger. Du vet det. Ja, men. Eftersom du inte dricker alkohol så blir det svårt för er. Förra gången skulle ni... Det ser fint ut. Ja, jag vet. Förra gången skulle ni assistera mig när vi körde fast. I två timmar så skrek polisen på mig att jag var olämplig som räddare. Ursäkta, jag skickar iväg mina barn det första jag gör eftersom det är på detta viset. Detta är mitt hem, jag bor här. Det är klart jag har rätt att tycka att det är konstigt att en bil gör på det viset, på min infart. Vid min infart, jättemärkligt. Och då är det mitt fel. Nu vill vi kontrollera att du har körkort. Ja, det stämmer alltihopa. Ja, och det är det vi vill göra kontroll. Men han vill fortsätta tjafsa för att jag är högljudd och aggressiv. Jag är ängslig och nervös. Det är två olika saker, men ni kan tydligen inte tolka det. För ni kör upp så bakom bilen på denna infarten som är min egendom. Det är ju, ja men förstår du mitt synpunkt? Jag har två barn i bilen och blir skrämd. Det är klart man ska förstå min synpunkt i det. Efter vi stoppade så väljer du själv att köra in bilen ännu mer på din egen. För mina barn tror jag. För att förra gången så bråkade ni med mina barn som jag förklarade med min kollega i 2,5 timmar. Nej men de är rädda för polisen. Så för deras traumabearbetning så släpper jag iväg dem. Hur tror du deras trauma blir när du hoppar ut och börjar vråla och skrika mot polisen? Hur tror du deras trauma är när en bil kör upp i röven på dem? Och grabben säger, vad händer nu? Han är ängslig och nervös. Vi har anledning till detta. Jag förstår att de blir ängsliga och nervösa med ditt beteende. Mitt beteende? Yes. För hade ni kört så nära så hade jag in... Okej. Lägg det på mig. Dåligt med ansvarstagande, hör jag. Han ska bara hitta anledningen att haffa mig. Inget annat.
har på rätt och blir rädd för sin egen infart när han bidrar så på det viset. Det är helt riktigt. Att det är ett hotfullt agerande är inte från min sida. Det är ett frågasättande beteende. Och sen är det jag som är hotfullt för att frågasätta. Nu har ni erkänt att ni är så hemma hos er. Och ni har blivit rädda. Tycker det är konstigt. Det står Haglund på lådan också, så det är min adress. Ja, nej så. Tack och jag avlägsnar för min egendom. Fuck off. Tack så mycket. Jag vill inte ha något ljud till. Du är nöjd. Försvinn. Skaffa ransaken.